Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Greta och familjen är framme vid Lottas hus. Men hej! Ja, hej på er! Hejsan Greta och Georg. Det här är Lotta, Greta och Georgs äldre kusin. Men var är vår nya kusin? Här är er nya kusin. Oh. Den nya kusinen är en liten griskulting. Åh, men så gullig man kan vara. Är det en flickkulting? Nej, det är en pojke. Åh, synd att det inte var en flicka. Håller med. Georg är nöjd med att kultingen är en pojke. Dinosaur! Jag tror kultingen är för liten för stora dinosaurier. Georg, kultingen vill faktiskt inte leka med dig. Nej, för han vill leka med mig. Greta, kultingen är alldeles för liten för att leka med bollar. Men om den inte vill leka med dinosaurier eller bollar, vad vill den då? Den äter och den sover. Och den gör så. Måste Gris, kan jag få hålla kultingen? Ja, om du är väldigt försiktig så får du hålla Alexander. Alexander? Han heter så. Lille Alexander. Vilket vuxet namn för en sån liten kulting. Den är faktiskt fin, även om den är en pojke. Vad är det för lukt? Kanske Alexanders blöja behöver bytas. Usch, vad äckligt! Greta, när du var liten så hade du också blöja. Det hade jag inte! Mamma, får jag leka med Greta och Georg i trädgården? Ja. Jag hade nästan glömt hur mycket jag älskar att cykla. Jag hade nästan glömt hur mycket jag avskyr att cykla upp för. Det börjar bli riktigt brant. Jag tycker inte om att cykla upp för. Men titta på den underbara utsikten. Du, Milde, det här är hårt slit. Mamma Gris, men du trampar ju inte. Förlåt pappa Gris, jag njöt för mycket av utsikten. Greta och hennes familj har nått till krönet på backen. Alla Gretas vänner är här. Hejsan Greta! Hejsan! Vi hade tänkt vi skulle ha en cykeltävling. Greta, skulle du också vilja vara med? Gärna! Men bara om vi ska cykla ner för. Okej! Greta och hennes vänner ska tävla ner för backen. Alla klara? Klara! Ni får starta när jag tutar i tutan. Så här. Wee! Pelle gör en tjuvstart. Stanna Pelle! Tävlingen har ju inte börjat än. Förlåt pappa Gris. Jag vill ju bara visa er att tutan, att den lät så här. Wee! Förlåt Pelle. Den här gången var det mitt fel. Nästa gång som jag tutar med tutan, då kan ni köra. Nu sa han väl kör. Jag tror det. Kör! Kom igen, Greta. Men pappa, du har ju inte tutat i tutan. Det är Hasse Hund som leder. Vänta på mig! Wee! Jag vann! Jättebra, Greta! Ja, jag är väldigt bra på att cykla nedför. Får vi komma in? Nix, det här är ett killslott. Och bara för killar. Men jag älskar ju borgar. Fast borgar är inte lika bra som träkojor. Kom nu tjejer. Jag är kungen på slottet. Alla borgar behöver en flagga. Wow! De har en flagga. Vi behöver inte någon fånig flagga. Här kommer mormor Gris. Hej flickor, vill ni ha något kanske? En flagga tack! Och den måste vara finare än pojkarnas flagga. Jag ska göra mitt bästa. Jag är kung här på slottet. Hoho, alla borgar behöver en telefon. Håll den här. Håll snöret rakt och fint så kan ni prata med pojkarna. Men vi vill inte prata med pojkarna.
Och vi vill inte prata med tjejerna. Den här klänningen blir en fin flagga. Stort tack, mormor! Den är inte lika fin som pojkarnas flagga. Jag hade velat vara i slottet. Fagra prinsessor, de bor alltid i fina slott. Om jag var en fager prinsessa så hade jag bott i en träkoja. Får vi hälsa på er? Snälla? Bara om ni säger ert slott är bäst. Ja, det är ju bäst. Jag stannar här i min träkoja. Jag älskar slottet. Aj då. Nu regnar det och slottet har inget tak. Post! Greta och Georg tycker det är jättekul när posten kommer. Vi har fått två brev. Det här är till pappa Gris. Vad spännande. Kära herr Gris, var god betala telefonräkningen. Oh. Få en räkning? Det låter väldigt tråkigt. Ja, räkningar är väldigt tråkiga. Mamma, är det andra brevet till dig? Nej, det här är till Greta och Georg. Wow! Ett brev till Georg och mig. Välkomna till mitt födelsedagskalas. Hälsningar Sonja Zebra. Sonja Zebra har bjudit Greta och Georg till sitt födelsedagskalas. Jippi! Ni måste skriva ett brev till Sonja och säga att ni kommer på hennes kalas. Kan du hjälpa oss att skriva det, mamma? Självklart. Greta och Georg ska skriva ett svarsbrev till Sonja. Vad vill ni skriva? Hej, Sonja! Hej, Sonja! Jag vet inte vad vi ska skriva sen. Vad sägs om vi kommer gärna på ditt kalas? Kramar Greta och Georg. Men vilken färg vill ni ha på kuvertet? Det röda! Fröken Sonja Zebra. Och sist av allt, frimärket. Brevet är färdigt att postas. Det här är brevlådan. Nu kommer Hasse, Lena, Pelle, Karin och Emily Elefant. Alla postar var sitt brev. Och nu kommer Greta med sitt brev. Sådär. Vad händer nu då? Hej allihopa! Hej Greta! Har du fått brevet om mitt kalas? Ja, och jag har skrivit ett svar till dig. Åh, toppen! Åh, jösses, vad många brev det var idag. Och det här brevet är från mig. Det är mycket, mycket viktigt. Pappa Gris skruvar upp gökuret. Sådär. Pappa Gris ställer in klockan på rätt tid. Snart är klockan 9. Pappa, får vi se göken nu? Ni får se göken snart. Hur ser den ut då, pappa? Ja, låt mig få tänka. Den rör på huvudet, så här. Och den flaxar med vingarna, så här. Och den säger... Koko! Koko! Vilken högljudd liten fågel du är, Georg. Koko! Titta! Den kommer göra någonting! Wow! Dumma Georg! Du missade göken! Göken var jätterolig! Den sa koko! Och du missade det! Ja, men det gör inget, George. Du får se göken nästa gång. Men du måste vänta. Göken kommer bara ut en gång i timmen. Vänta är tråkigt. Kom, Georg. Vi går ut och leker. Georg vill inte gå ut och leka. Han tänker vänta på göken. Snart är klockan 10. Georg har väntat på göken i nästan en timme. Georg, kom ut och lek! Herr dinosaurie vill också att du ska leka. Georg missade göken igen. Var inte ledsen, Georg. Gå ut och lek i trädgården.
Här är Lena Lam, Karin Kanin, Hasse Hund, Sonja Zebra, Katja Katt, Emily Elefant och Pelle Pony. Gretas vänner är jättebra på att åka skridskor. Greta vill också åka skridskor. Hejsan allihopa! Hejsan Greta! Är det första gången du åker skridskor? Ja! Ska jag visa dig hur man gör? Nej, men tack ändå Lena. Jag är säker på att jag redan vet hur man ska göra. Okej, kom igen då! Det här är ju helt omöjligt! Jag har inte lust att åka skridskor någonsin mer! Bekymra dig inte, Greta. Alla trillar ju när de ska åka skridskor. Ja, till och med jag trillar. Titta nu! Hoppsen i hoppsan! Fåniga pappa! Georg, vill du prova på? Georg har aldrig åkt skridskor förut, så han är lite nervös. Jag håller koll på Georg. Så kan du ju lära Greta att åka. Det är lätt att åka skridskor, Greta. Du trycker ifrån med fötterna och glid. Tryck, tryck, glid. Prova! Tryck, tryck, glid. Tryck, tryck, glid. Det här var ju enkelt! Nu klarar jag mig nog själv, mamma. Glid! Tryck, tryck, glid! Jättebra, Greta! Titta på mig! Vad jag glider! Men nu åker hon ju riktigt bra! Ja, jag är en väldigt bra lärare! Inte så fort, Greta! Du kan ju åka på någon! Oroa dig inte, mamma! Jag är faktiskt jättebra på skridskor! Var är bromsarna? Kära någon, jag glömde lära Greta hur man stannar. Wow. Jag kan inte stanna! Se upp! Wow! Mamma Gris lärde dig att åka, men jag lärde dig hur man trillar. Ja, och jag är faktiskt väldigt bra på att trilla. Georg, vill du försöka åka skridskor? Nej. Kom igen, Georg. Det är kul. Jag ska visa dig. Först måste du... Georg, kom tillbaks. Jag håller på att lära dig hur man åker skridskor. Vilken överraskning. Georg åker ju skridskor jättebra. Wow! Kolla in Georg! Greta och Georg kan inte se varandra. Greta och Georg tycker det är jättekul att leka i det långa gräset. Pappa Gris tänker läsa morgontidningen. Vilken härlig dag då man kan göra ingenting. Pappa Gris älskar att göra ingenting. Åh, jösses då, pappa Gris. Trädgården börjar bli lite vildvuxen. Vad menar du, mamma Gris? Gräset. Det behöver klippas. Men jag gillar det. Det är den vilda trädgårdsstilen. Mamma! Pappa, kom och lek med oss i det långa gräset. Det är kul. Okej, vi kan leka med den prickiga bollen. Oj, var tog den vägen? Bollen har försvunnit i det långa gräset. Nu kommer vi aldrig hitta den. Det kanske är dags att klippa gräset. Ja, pappa Gris. Jag hämtar gräsklipparen. Den ska vara här någonstans. Här är den. Pappa Gris har hittat gräsklipparen. Den är lite gammal och rostig. Struntprat. Den klipper gräset på nolltid. Den är visst lite rostig. Kanske jag ska ringa morfar Gris och fråga om vi får låna hans gräsklippare. Det är onödigt att ringa morfar. Jag måste bara knuffa på den lite hårdare. Pappa Gris gräsklippare fungerar inte alls bra. Oj. Jag vet. Vi ringer till morfar. Hallå? Morfar Gris här. Hej morfar Gris. Kan du hjälpa oss att klippa vårt jättelånga gräs? Självklart. Jag kommer på en gång. Hej då. Jag tror att det här är ett jobb för Bettan.
Greta och Georg sitter hos tandläkaren och väntar på att det ska bli deras tur. Vänta är tråkigt! Den här boken är väldigt intressant. Den handlar om potatis. Greta, Georg, tandläkaren kan ta emot nu. Hurra! Det här är doktor Elefant, tandläkaren. Hej Greta, har du borstat dina tänder? Ja, doktor Elefant. Bra, så vem är först? Jag är först, för jag är en stor flicka. Titta på mig, Georg. Sätt dig i stolen, tack. Håll i dig. Gapa stort nu. Större. Tack. Så, nu ska vi titta. Doktor Elefant använder en liten spegel för att titta på tänderna. Jag hoppas att du inte har ätit så mycket godis, Greta. Det är verkligen svårt att prata när man gapar stort. Sådär, nu är det klart. Vilka fina rena tänder. Det har hon efter mig. Kan jag få den där rosa specialdrinken nu? Ja, men drick inte upp det, Greta. Borta ut. Georg, nu är det din tur. Nej. Georg vill inte att det ska vara hans tur. Du kanske kan hålla i här dinosaurie medan tandläkaren tittar på dina tänder. Dinosaur! Roligt att träffa dig, herr dinosaurie. Det är inte en riktig dinosaurie. Den är gjord av plast. Håll i dig. Du är jätteduktig, Georg. Nå, kan du visa dina tänder? Fru Kanin kör bussen. Full fart framåt! Tysta! Hör upp nu, tack! Idag ska vi åka på en resa upp i bergen. Hurra! Har alla med sig matlådor? Ja, fröken Gasell! Fröken Gasell, kan vi snälla få äta vår lunch nu? Greta, vi äter vår lunch när vi kommit upp i bergen. Greta, vad är du för något i din matlåda? Ett rött äpple. Ja, ett grönt äpple. Vi byter. Okej. Greta, Lena, vad håller ni på med? Lena sa åt mig att öppna min lunchlåda. Greta sa att vi skulle byta äpplen. Ja, så bra. Men snälla, spara lite mat till picknicken. Ja, fröken Gasell. Nu är bussen framme vid bergets fot. Vägen upp på berget är väldigt brant. Kom igen, bussen! Det här klarar du! Kom igen, bussen! Bra! Nu är Greta och hennes vänner uppe på toppen av berget. Åh, vad här är fint! Wow! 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 Vem sa så? Det är ditt eko. Vad är ett eko? Ett eko är ljudet man hör när man ropar högt uppe bland bergen. Så här. Jodelehi. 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 Nu är det morgon. Greta och Georg ska hälsa på hemma hos Karin Kanin idag. Mamma Gris får köra, så kan jag sköta kartläsningen. Är det verkligen så bra? Vi kör alltid vilse när du sköter kartläsningen. Det gör vi inte. Okej, är alla redo att åka? Ja, mamma Gris! Då åker vi! Greta och Georg är väldigt uppspelta. De har aldrig varit hemma hos Karin Kanin förut. Enligt kartan här så ska Karins hus ligga på nästa kulle. Jag förstår inte. Det här borde Karin Kanins hus ligga. Vi har kört vilse. Här finns ju bara en morotsodling. Men var är Karin Kanins hus egentligen? Hejsan allihop!
Karin! Har du lust att leka i mitt rum nu? I ditt rum? Men var är ert hus? Greta kan inte se Karins hus någonstans. Kullen är vårt hus. Det kallas för lya. Oh! Jag ska visa er. Vi ses sen då. Ja, det gör vi! Kom in! Vi har inga trappor. Vi har tunnlar. Wow! Familjen Kanins hus skiljer sig en aning från Gretas. Det här är vårt sovrum. Wow! Ni har våningssäng och ett fönster och leksaker. Precis som vi. Såklart. Jag gillar ert hus. Jag önskar att jag var en kanin. Jag vet. Jag kan ju lära er att vara som kaniner. Ja, gärna! Först måste ni röra på nosen och pipa. Så här. Jättebra, Greta kanin och Georg kanin. Greta, vad kan du se för spännande saker här? Bara träd och träd och fler tråkiga träd. Greta, du måste se förbi alla träd. Okej, jag ska verkligen titta, men jag ser ju fortfarande ingenting. Åh, vad är det? Greta har upptäckt fotavtryck. Vems fotavtryck är det där? Dinosaur. Åh, Georg, det är inga dinosauriefotavtryck. Vi kan följa avtrycken och se vem som gjort dem. Ja! Shh! Nu ska vi vara väldigt tysta så vi inte skrämmer bort vem det nu är. Ja, mamma. Georg. Greta och Georg följer nu fotavtrycken. Kolla! Fotavtrycken tillhörde visst en liten fågel. Nu flyger hon upp i ett träd. Wow! Här Greta, ta kikaren så får du se. En kikare får allt att se större ut. Jag kan se en, två, tre fågelungar. Åh, undrar vad de äter för något. Fy! De äter maskar! Usch, vad vidrigt! Georg har hittat fler fotspår. Åh, vilka små fotspår! De fotavtrycken tillhör små myror. De samlar på löv som de ska äta. Så då ska de äta sallad till lunch? Ja, på tal om lunch, nu ska vi ha vår picknick. Åh, oh, all mat! Pappa Gris, du har väl inte glömt matkorgen i bilen, va? Men det är inga problem. Vi går bara tillbaks till bilen och äter. Men åt vilket håll står bilen? Det kan vi se på kartan. Hitåt! Vem ställer det där trädet där? Finns inte på kartan. Åh, oh, pappa Gris. Vi är vilse, inte sant? Ja. Var är mormor Gris? God morgon, mina små gryn. Det var mormor ni hörde. Men var är hon? Mormor Gris! Här är jag. Mormor Gris! Mormor Gris! Varför står mormor mitt i taket? Vi rensar uppe på vinden. Vad är vind för något? Det är där man förvarar alla gamla saker. Som du, morfar Gris. Saker som till och med är äldre än jag. Vi hjälps åt. Okej. Mormor och morfars vind ligger såklart längst upp i huset. Där är luckan till vinden. Hur ska vi komma upp dit? Jo, jag har ett smart trick. Men hej, mina små gryn. Det är mormor. Följ med upp. Det här är vår vind. Wow, det är väldigt fullt. Ja, det är fullt av gammalt skräp. Greta och Georg ville gärna hjälpa oss med att kasta bort lite skräp. Fint, då börjar vi med att kasta den här lådan. Nej, inte den lådan. Behöver vi verkligen den här? Men du, det där är ju mitt flaskskepp. Och det här? Ja, det där är ett annat av mina flaskskepp. Och det här? Ja, det där är alla mina andra flaskskepp. Jag behöver allihop. Ja, något är vi tvungna att kasta. Vad säger du om den här lådan? Nej, inte mina hattar. Och milda makter, vi kan inte bestämma vad vi ska kasta. Jag vet. Vi låter Greta och Georg bestämma.
Okej. Då slänger vi bort den här gamla väskan. Nej, inte den väskan. Det här är inte vilken gammal väska som helst. Det är en skivspelare. Pappa Gris lagar middag. Greta! Georg! Middagen är klar. Det är spaghetti! Vad är det med dig, Greta? Greta och Lena blev lite osams idag. Oh. Men jag saknar Lena lite grann. Då ringer vi Lena nu. Hej, fru Gris. Kan Greta få prata med Lena? Hej, Lena. Hej, Greta. Vi kan vara vänner igen om du säger förlåt. Förlåt att jag sa att du fuskade. Men det var faktiskt fusk. Och jag ångrar att jag någonsin har varit din bästa vän. Oj. Det spelar ingen roll. Jag kan faktiskt hitta en ny bästis. Det är en vacker sol idag. Alla barnen är på lekplatsen och leker. Hasse Hund åker karusell med sin bästa vän Pelle Pony. Georg gungar gungbreda med sin bästa vän Kalle Kanin. Gunga, gunga! Lena Lam sitter och gungar. Alldeles ensam. Greta spelar minigolf. Alldeles ensam. Här kommer Emelie Elefant. Får jag vara med? Ja! Emelie, Lena Lam är inte längre min bästa vän. Så nu kan du få vara min bästa vän. Men min bästa vän är Katja Katt. Miau. Wee! Sonja, om du vill får du vara min bästa vän. Men min bästa vän är ju faktiskt Karin Kanin. Mamma Gris använder datorn för att köpa ett leksaksskåp. Aha! Nå, vilket ska vi välja? Kan vi ta det där, tack? Det ser perfekt ut. Mamma Gris köper leksaksskåpet. Grattis! Ert leksaksskåp är beställt. Åh, vad bra! Det är morgon. Och brevbäraren Herr Zebra har en specialleverans. Posten! Specialleverans till Greta Gris och gossen Georg. Vad är det? Det är ett leksaksskåp. Åh, det verkar lite platt. Ja, man får bygga det själv. Åh. Ingen fara, Greta. Det är väldigt enkelt för din mamma och pappa att bygga ihop. Hej då! Hej då! Hej då! Så vad gör vi nu? Nu ska vi bygga ihop leksaksskåpet. Ja! Det var konstigt. Det finns inga instruktioner. Kanske är den så lätt att bygga att det inte behövs några instruktioner. Mamma, får vi hjälpa till? Ja, först behöver jag en hylla. Här är en grön hylla. Tack, Greta. Nu behöver jag 4 ben. 1, 2, 3, 4. 4 blåa ben till mamma. Underbart. Det här kommer gå jättefort. Här är en röd dörr, mamma Gris. Tack, pappa Gris. Så där. Klart. Bra gjort, mamma Gris. Den är väldigt liten. Hur ska alla våra leksaker få plats i det här? Ja, det är lite för litet. Oj! Georg har hittat en till del. Det kanske är en reservhylla. Då så, det här är vår lägre plats. Andas in den underbart friska luften, barn. Utmärkt andetag. Nu ska vi sätta upp våra tält. Greta och hennes vänner sätter upp sina tält. Nu ska alla hitta en kompis och dela tält med. Lena, ska vi dela tält? Nej, jag vill dela tält med Sonja. Åh, ledsen Lena. Jag vill dela tält med Karin. Karin, du sa att du skulle dela med mig.
Ja, visst. Emily, vem ska du dela tält med? Sonja. Okej. Bra! Nu kan du dela tält med mig. Okej. Nu behöver vi pinnar för att göra en lägereld. Vi kan hämta pinnar. Men jag och Pelle vill samla ihop pinnar. Jaha. Då får alla samla ihop pinnar. Greta och hennes vänner samlar ihop vedpinnar till lägerelden. Jättebra! Det är kväll. Greta och hennes vänner sitter runt lägerelden. Alla barn, nu sjunger vi alla en sång. Ja! Bing-bong-sången, snälla. Nej, jag vet inte. Snälla, Rappen-Kassel, spela bing-bong-sången. Okej. Oh, jag spelar gitarr och vi sjunger en sång med en bing och en bong och ett bing. En bong, bing, bong, bing, bong, bing, bing, bong, bing, li, bong, li, bong. Bong, bing, bong, bing, bong, bing, bing, bong, bing, li, bong, li, bong. Greta? Ringer klockan? Aj, aj, kapten pappa! Jag är lite hungrig. Är jag med? Morfar har gjort en picknick nere i kabyssen. Vad är kabyssen? Kabyssen? Det är båtens lilla kök. För mig. Greta och Georg går ner i båten. Wow! Vilket gulligt litet kök. Var är picknicken? Jag skulle gissa att det är här. Det här är inte picknicken. Då måste det vara här. Och det där är inte picknicken. Allting är på fel ställe i det här köket. Wow, en TV. Pappa Gris hittar inte picknicken. Det är omöjligt. Om det här var mitt kök skulle picknicken vara här. Oj. Bra gjort, Greta. Greta hittade picknicken. Jättegott. Åh, där är ankorna. Hej, fru Anka. Vill du ha lite bröd? Greta och Georg älskar att mata ankorna med bröd. Se upp. Det är mycket vass här framme. Nej, ingen fara. Morfars båt klarar att åka igenom den. Sitter vi fast? Nej, vi kan backa. Är vi fast nu? Ja. Oj då, morfars båt sitter fast i vassen. Jag ska bara ge den en liten knuff. Var försiktig, pappa Gris. Jag vet vad jag gör. När jag säger kör, starta motorn. Aj, aj, kapten pappa Gris. Kör! Pappa Gris har knuffat loss båten från vassen. Hurra! Mamma Gris försöker tända lyset, men lampan tänds inte. Det måste vara strömavbrott. Vad är ett strömavbrott? Ett strömavbrott är när det inte finns någon elektricitet. Vad är elektricitet? Elektricitet gör så att allting i vårt hus fungerar. Kommer elektriciteten tillbaka igen? Ja, men under tiden så måste vi hitta en ficklampa. Jag tror vi har ficklampan i källaren. Okej, jag går och hämtar den. Klarar du dig själv, pappa? Jag klarar mig bra. Jag ser väldigt bra i mörker. Vem har ställt den här? Oh. Pappa, gick det bra? Ja, det är bara lite mörkt här nere. Åh, nu minns jag. Jag tror att ficklampan är i köket. Aha! Mamma Gris har hittat ficklampan. Får jag hålla ficklampan, mamma? Okej. Georg, titta på mig! Greta gör lustiga grimaser. Var inte rädd, Georg. Det är bara Greta. Oh, bäst vi berättar för pappa att vi hittat ficklampan. Pappa är kvar nere i källaren och letar efter ficklampan. Jag är säker på att den är här någonstans. Pappa, vi har hittat ficklampan! Som tur var låg den i köket hela tiden. Vilken himla tur! Nu måste vi bara vänta tills elektriciteten kommer tillbaka. Hur lång tid tar det? Exakt?
Jag skulle tro exakt en lång tid. Men Georg och jag vill ju dansa lite mer. Georg kastar bollen så högt han kan. Sen fångar han den. Jag kan också göra så där. Oj! Greta missade bollen. Det här var en dum lek. Nu kommer Gretas bästa vän, Lena Lam. Lena har två tennisracket med sig. Hej Greta! Hej Lena! Vi spelar tennis! Ja! Det låter kul! Här kommer bollen! Oj! Lena missade bollen. Oj! Nu missade Greta bollen. Greta och Lena tycker det är kul att spela tennis. Men Georg känner sig lite utanför. Åh, ledsen Georg. Du kan inte spela tennis. Vi har bara två racket. Jag vet. Georg kan vara bollkalle. Ja, det är en väldigt viktig uppgift. Georg ska vara bollkalle. Han ska hämta bollen när den har studsat långt bort. Här kommer den, Lena! Oj, jag missar den. Bollkalle! Tack, bollkalle! Oj! Bollkalle! Tack, bollkalle! Oj då. Georg gillar inte den här leken. Georg, varför har du den där rymddräkten på dig? Du borde ta på dig i pyjamas. Georg tycker om allt som har med rymden att göra. Georg, ta av dig rymdhjälmen om du ska dricka mjölk. Sängdags, gullungar. Georg tycker om att lyssna på sin rymdmobil på kvällen. Inte rymden igen! Det är tråkigt! Rymden är inte tråkig. Det finns massor med stjärnor. Jag kan inte se någonting. Det är så mörkt. Är det mycket lättare att se stjärnorna utomhus? Kan vi gå ut och titta nu? Greta, du har ju pyjamas. Kanske. Om ni sätter på er jacka över pyjamasen, ja då kan vi gå ut en stund för en gångs skull. Hurra! Pappa, varför har du lagt dig på marken? För det är bästa sättet att se stjärnorna. Titta på de där små stjärnorna. Tänk dig att du följer stjärnornas mönster. Det kallas för Karlavagnen. Just det. Och de två stjärnorna på slutet pekar mot polstjärnan. Wow! Polstjärna, polstjärna, hur långt bort i vägen dit kan vi köra bilen bit? Nej, Greta. Stjärnorna är alldeles för långt borta. Är det mycket längre än till havet? Ja, visst. Men det ser mycket närmare ut med ett teleskop. Har vi inget teleskop? Nej, men morfar Gris har ett jättebra teleskop. Kan vi åka hem till morfar nu? Nej, det är alldeles för sent. Kanske vi kan åka dit i alla fall, pappa Gris. Medan pappa Gris är på jobbet kan vi göra i ordning födelsedagsöverraskningarna. Först ska vi göra en födelsedagstårta. Vi ska ha smör och socker och mjöl. Sen blandar vi i ett ägg. Och det viktigaste av allt, chokladbitarna. Mamma Gris ska baka en chokladtårta. Pappa Gris älskar chokladtårta. Nu rör jag ihop. Mamma, får jag röra? Ja, Greta. Greta tycker om att röra ihop smeten. Georg vill också försöka. Okej, Georg, nu räcker det att röra. Så där. Pappa Gris chokladtårta. Hurra! Så, nu ska vi grädda den i ugnen. Mamma, får jag slicka av
Ja, du får slicka sleven och Georg får slicka bunken. Greta och Georg älskar chokladkaksmet. Stackars pappa gris. Han missar allt det roliga. Mamma, får jag ringa pappa på jobbet och gratta honom på födelsedagen? Det var en bra idé. Här är kontoret där pappa gris jobbar. Hallå, det här är herr kanin. Får jag prata med pappa gris, tack? Det är till dig, pappa gris. Det låter som det är viktigt. Hallå, pappa gris här. Ha den äran, pappa! Ha den äran! Men tack, Greta. Kom inte hem sent, pappa. Hej då! Hej då! Ha den äran, pappa gris! Tackar. Det är bara en sak kvar att göra innan pappa kommer hem. Ja, pappas födelsedagsöverraskning. Shh, tjejoj, kom ihåg, det är en hemlighet. Klara, färdiga. Gå. Jag kan springa minst 100 kilometer i timmen. Jag kan springa miljoner kilometer i timmen. Greta, Lena, sluta prata och spring. Åh. Det är Karin Kanin som leder. Oj då, Greta och Lena ligger långt efter. Kom igen, Greta! Kom igen, Karin! Karin Kanin vann. Och Greta och Lena blev sist. Vinnare av loppet, det blev Karin Kanin. Hurra! Tackar! Jag hade vunnit om inte du hade pratat med mig, Lena. Så, Greta. Kom ihåg att det inte är att vinna som gäller utan att man deltar. Ja, pappa. Och vår nästa gren, det blir längdhopp. Georg och Kenneth vill ta reda på vem som hoppar längst. Georg, spring först så fort du kan, sen hoppa så långt du kan. Georg, klara, färdiga, gå! Georg hoppade så långt han kunde. Och nu så är det Kenneth Kanins tur. Om inte Kenneth springer kommer han inte hoppa så långt. Kenneth Kanin, klara, färdiga, gå! Kenneth Kanin hoppade lite längre än Georg. Och vinnare är Kenneth Kanin! Hurra! Georg, kom ihåg, det är faktiskt inte vinna som gäller, utan att man deltar. Nästa gren, det är stafett. Varje barn ska välja ut en förälder att springa med. Georg har hittat Pelles glasögon. Tramsiga Georg. Här är de. Tackar. Pelle, varför har du glasögon? Jag måste, för optiken har sagt det. Vad är en optiker? Min pappa, han är optiker. Han kontrollerar så att man har bra syn. Hur? Tittar han in i ens huvud? Han gör ett syntest. Ska jag göra ett syntest på dig? Ja, gör ett syntest på mig. Okej. Mycket intressant. Slut ett öga och berätta vad du ser. Jo, jag ser. Georg? Slut nu båda ögonen. Ja, nu ser jag ingenting alls. Du ser ingenting. Mycket, mycket intressant. Jag tror du behöver glasögon. Åh, gör jag? Ja. Pelle! Hemgång! Hej då, Pelle! Nej. Hej då! Mamma, jag behöver glasögon. Va? Pelle gjorde syntest på mig och jag behöver glasögon. Men det är inget fel på dina ögon. Jo, mamma. När jag slöt båda mina ögon, då kunde jag inte se någonting. Men ingen kan se någonting med ögonen slutna. Åh. Jag hörde något om att du behövde glasögon. Pelle kan precis allting om glasögon, för hans pappa är en optiker. Okej, Greta. Då tar vi dig till en optiker och gör ett riktigt syntest. Då åker vi nu! Georg, vill du också testa din syn?
Nej. Ja, det är farfar hund där. Hjälp! Vår bil har visst gått sönder. Hasse, vi måste göra en nödutryckning. Yippie! Nödutryckning! Nödutryckning! Titta! Nu kommer Hasse och farfar hund! Hurra! Farfar hund kan precis allt om bilar. Är det allvarligt? Nej, det är bara slut på bensinen. Hur gör vi då? Det finns massor med bensin på min bensinmack. Jag boxerar er dit. Farfar hund boxerar familjens bil till bensinstationen. Farfar hund fyller bensintanken upp till bredden. Stort tack, farfar hund. Nu kommer Lena Lamm och hennes mamma åkande i sin bil. Hejsan, Greta. Hejsan, Lena. Vi fick slut på all bensin. Och farfar hund, han räddade oss. Wow. Oj, vad spännande. Se snart igen. Ja, det gör vi. Åh nej, vi har visst ingen luft kvar här i däcket. Men då måste ju farfar hund rädda oss. Ja, just det. Det var farfar hund här. Jag förstår. Ingen panik för du får. Jag kommer direkt. Nödutryckning! Får jag följa med? Hoppa in, Greta. Nödutryckning! Nödutryckning! Hejsan, Lena. Vi är här för att rädda er. Hurra! Greta ska välja ut en leksak till loppmarknaden. Greta, har du bestämt dig? Du behöver bara välja ut en sak. Ja, och för pengarna kan ni köpa ett nytt skoltak. Okej, okay, då tänker jag ge bort Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är Georgs favoritleksak. Greta, du kan inte ge bort Herr Dinosaurie. Inte? Nej. Tusen också. Förlåt, Georg. Dinosaur! Att du inte ger bort din gamla gubben i lådan. Okej, nu är det din tur, pappa. Va? Alla måste ge bort något till loppmarknaden. Jag skänker min hatt och Georg, han ger bort sin boll. Men vad ger pappa bort? Jag vet, du kan ge bort tvn. Inte tvn? Nej, den är för dyrbar. Jag vet, pappas stinkande tofflor. Nej, för stinkiga. Jag vet, pappas gamla fåtölj. Men den där är antik. Och vad betyder antik? Antik betyder att den är gammal och värdefull. Men du hittar ju den på soptippen, pappa gris. Den är inte värd något. Den blir värd väldigt mycket när jag lagat den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Jag vet. Jag ger bort de här fina sockorna som jag fick av mormor gris. Bra. Jag tänkte jag skulle hämta era saker till loppmarknaden. Här är de. Åh, tack. Jo, vill du ha den här gamla stolen? Åh, men så generöst. Det är första gången Georg badar i simbassängen. Du kan väl känna lite med ena foten i vattnet? Du kanske ska prova med andra foten. Georg kanske skulle prova med båda fötterna samtidigt. Bra idé. Bra där, Georg. Men du behöver kanske inte plaska så där mycket. Här kommer Karin Kanin med hennes lillebror, Kenneth Kanin. Hej på dig, Karin! Hej, allihop! Kenneth, om du tar den här dynan så kan du öva att sparka med benen. Georg, vill du prova att sparka med benen?
Jättebra, men försök att inte skvätta. Stora barn, de skvätter aldrig. För vi är jättebra på att simma. När Georg och Kevin blivit större kommer de att kunna simma som vi. Eller hur, Karin? Jo. Oh. Kenneth har en leksakskanna i plåt. Sluta, Kenneth! Oj. Oj då. Kenneth tappade sin vattenkanna ner i poolen. Hjälp mig. Tyvärr, Kenneth. Jag når den inte. Kannan ligger för djupt ner. Mamma! Jag kan inte simma under vatten. Inte ens jag kan simma under vatten. Vill du hålla mina glasögon, mamma gris? Det här är parken. Vi är framme! Hurra! Mamma, varför är alla löv röda och gula? För att det är höst nu, Greta. När hösten kommit blir det lite kallare och löven skiftar färg. Värst vad det blåser. Vi leker en lek för att hålla värmen. Min tur! Oh, bollen skulle inte rulla åt det hållet. Vinden drar iväg med bollen. Bollen hamnar i dammen. Jag kan nog nå den med den här pinnen. En liten bit till, pappa. Var försiktig, pappa gris. Ingen fara. Nu har jag den nästan. Pappa, tycker du vattnet är kallt? Lite kallt är det. En vindpust blåste upp bollen ur dammen. Vilken tur, va? Ja, där hade vi allt flyt. Nu tilltar blåsten ännu mer. Så håll i mössorna. Åh nej, vinden fick tag i Georgs mössa. Var inte ledsen, Georg. Pappa gris ska nog fånga mössan. Fort, pappa! Titta! Den fastnade uppe i trädet. Då klättrar jag upp och hämtar den. Trädet är alldeles för klent för att klara din vikt, pappa gris. Men hur får vi då tag i Georgs mössa? Titta, jag skakar bara det lilla trädet. Jag kanske måste skaka det kraftigare. Åh! Köp glass! Det är fru kanin som säljer glass. Hej, mamma gris. Hej, fru kanin. Fyra glassstrutar, tack. Tack, fru kanin. Georg, du glömde att stänga dörren. Polly kanske har flugit iväg. Oroa dig inte, Greta. Jag tror säkert hon är kvar här inne. Polly är inte här. Oj. Vi har tappat bort Polly. Mormor och morfar kommer bli jätteledsna. Kanske vi ska leta i trädgården. Titta, vad är det där? Vad har mamma gris sett i trädgården? Det är Polly! Hurra! Men pappa, hur ska vi locka ner Polly från trädet? Ta det lugnt, Greta. Jag hämtar Polly. Kom nu, Polly! Vill du ha en kopp te? Åh nej, Polly flög högre upp i trädet. Oj då. Var försiktig, pappa. Ramla inte ner från trädet som du alltid gör. Ingen fara, Greta. Jag ska vara försiktig. Kom nu, Polly. Fågelfrö! Jag undrar vad Georg ska göra. Georg har hämtat Pollys fågelfrön. Polly tycker om att äta fågelfrön. Georg har fått ner Polly från trädet! Hurra! Vad är det som låter? Pappa gris mobiltelefon ringer. Va? Va? Hallå?
Åh, mormor gris. Hej, pappa gris. Är alla redo? Ja, pappa gris. Då kör vi. Dinosaurie. Georg har glömt herr dinosaurie. Åh, Georg, du måste hålla reda på herr dinosaurie bättre. Dinosaurie. Är nu alla riktigt säkra på att ni inte har glömt något annat? Ja, pappa gris. Teddy! Jag glömde Teddy! Och var har du lagt Teddy? Jag tror det var på köksbordet. Greta, du måste hålla reda på Teddy bättre. Teddy! Nu försöker vi igen. Alla redo? Ja, pappa gris! Då kör vi! Här är picknickområdet. Vi är framme! Hurra! Jag älskar det här picknickstället. Det är så lugnt och fridfullt. Där kommer Sonja Zebra och hennes pappa. Herr Zebra, han är brevbärare. Hej, herr Zebra! Har du tagit med dig vår post? Ingen utdelning idag. Jag har faktiskt ledigt. Nej, vi ska äta picknicklunch. Det ska vi med. Jag vet det. Vi kan väl duka upp en stor picknick. Ja! Vilken läcker picknick. Snälla, kan Georg och jag få gå från bordet och leka med Sonja? Ja, Greta. Sonja, jag tog med Teddy. Jag tog med min apa. Dinosaurie! Jag tog med mina picknickleksaker. Vi leker picknick. Åh, där kommer ankor. De kommer alltid när man ska ha picknick. Wow! Förstoringsglaset får Georgs öga att se jättestort ut. Ja, nu behöver ni bara en sak till. Ett mysterium att lösa. Pappa, vad är ett mysterium? Ett mysterium är en sak detektiver är bra på att lösa. Som att hitta saker som är borta. Jag vet, vi kan leta efter Georgs leksaksdinosaurie. Den slarvar han ju alltid bort. Dinosaur! Herr dinosaurie är inte borta. Åh, men dina glasögon då, pappa? De brukar du ju alltid tappa bort. Jag är inte idag. Jag har glasögonen på mig. Det är orättvist. Det finns inga mysterium. Ska jag hitta på ett mysterium åt er? Ja, tack! Pappa gris ska hitta på ett mysterium. Så, vad ligger på bordet? En liten fisk, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Just det. Titta väldigt noga nu och försök att komma ihåg alla saker. Den lilla fisken, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Kommer ni ihåg alla nu? Ja! Okej, nu måste ni gå ut en liten stund. Jag säger till när ni får komma in. Det låter som att pappa går till övervåningen. Nu går han visst ner igen. Okej, så nu kan ni komma in igen. En sak saknas på bordet. Vet ni vad? Herr dinosaurie är kvar. Lilla fisken. Gubben i lådan. Så vad saknas? Teddy! Just det! Teddy borta. Bra gjort, Greta och Georg. Det var verkligen lätt för oss. Vi är ju berömda detektiver. Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i den lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar gris frön. Åh, titta! Ah, skjuts! Vad var det för rop? Mormor gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor gris. Och det fixar jag. Häng med allihop. Hej då, små pippina.
Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar Gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Greta har hittat två pinnar och Georg har hittat snöre. Fint! Nu snörar jag ihop pinnarna så får vi en kropp. Mormor Gris har hittat halm och en gammal påse. Toppen! Jag lägger halmen här i påsen så har vi huvudet. Nu måste fågelskrämman få lite kläder. Här är en väska med gamla kläder. Oh! Georg hittar en klänning. Snälla Georg, men herr fågelskrämman vill väl inte ha en klänning? Greta hittar en kavaj. Det är strax slut för idag och alla föräldrar har kommit. Mamma, pappa, vi har gjort en tidskapsel. Ah, pappa Gris, du kom perfekt för att hjälpa oss gräva ett hål. Ja, jag gärna. Pappa Gris gräver ett hål på skolans uteplats för tidskapseln. Så. Kan vi gräva upp den nu? Nej, den kommer stanna i jorden i många år. Åh, men jag vill inte vänta så länge. Greta, du är precis som din pappa när han var liten. Är jag? Ja, för jag minns när jag var hans fröken. Har du undervisat pappa? Ja, jag har undervisat alla era mammor och pappor. Inte sant? Jo, fröken. När era mammor och pappa var små, gjorde de en tidskapsel också. Ja, det gjorde vi. Vi grävde ner den bredvid ett litet träd. Vi gräver upp den! Ja, jag tror nu vi grävde ner den här. Åh, jag trodde det var mycket mindre träd. Ja, men det var så länge sedan. Trädet har vuxit en del sedan dess. Jag har hittat någonting. Det är vår gamla tidskapsel. Hurra! Åh, nu måste vi öppna den. Backa nu, alla barn. Ja, fröken. Och vad kan vi ha här? Åh, en serietidning. Det var min favorittidning. Ett plåtflygplan. Mitt älsklingsplan. Musik. Min älsklingsskiva. Och en väldigt gammal morot. Det är min. Vilket bra val, mamma! Oh, och ett videoband på era mammor och pappor när de var små! Vad är det för överraskning som väntar i den här pölen? I den här finns det visst inget speciellt. Det finns alltid någonting, Greta. Titta närmare. Där ligger det någonting. Ja, det är en krabba. Ah! Krabban nypte tag i morfar Gris finger. Oh! Wow! Busig liten krabba. Titta, Georg. Herr krabba gillar visst att gå med sidan före. Georg leker att han är en krabba. Greta vill också vara krabba. Vi är busiga krabbor. Nyp. Nyp. Hjälp! Här är två busiga krabbor som försöker nypa mig. Nyp. Vi är busiga krabbor. Nyp. Schas, era busiga krabbor. Stick tillbaka till era små flodpooler. Ja! Vi letar i fler flodpooler. Ser ni någonting? En snäcka! Kan du höra havet i den? Hur menar du nu? Om man sätter snäckan vid örat, då kan man höra havet. Wow! Jag kan höra havet! Jag älskar min snäcka! Georg, kan du hitta en snäcka också? Snäcka! Det där är ingen snäcka! Greta hade rätt. Det där är ingen snäcka. Georg har hittat en fossil. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg.
Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma Gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa Gris! Det är bara åk! Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, sortera, jag här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow. Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Åh, men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Georg älskar sin uppdragbara båt. Mamma, kan du skruva upp min båt också? Man behöver inte skruva upp din båt, Greta. Gretas båt är en segelbåt. Vinden får den att röra sig. Jag tycker inte om min båt. För den gör ju ingenting. Det är för att det inte finns någon vind idag. Den kanske behöver få lite hjälp. Jag flåsar. Jag stönar. Jag ska blåsa iväg din båt. Greta älskar sin segelbåt. Nej. Nu kommer Gretas vän, Lena Lam. Hejsan allihop! Hej på dig, Lena! Vi leker med våra båtar. Nej. Jag har en motorbåt. Skruvar man upp den? Nej, den går på batterier. Lenas motorbåt behöver batterier för att kunna gå. Ooh. Vilken fin motorbåt. Fru Anka. Nu kommer Hasse hund och farfar hund. Hejsan allihop. Hej på dig, Hasse. Min farfar har byggt den här julångaren. Minsan, det var inte illa. Hur funkar den? Den är ångdriven. Den går igång med spaken här. Wow. Vilken fantastisk ångbåt. Nu kommer Karin Kanin och hennes mamma. Hej allihop! Hej på dig, Karin! Vi leker med våra båtar! Jag önskar jag hade en båt! Karin Kanin har inte någon båt. Nu är klockan ett. De är sena. Ja, som vanligt. Hur ser potatisen ut nu? De behöver nog stå inne en liten stund till. Mormor Gris här. Ja, hej mormor Gris. Vi är fast i en trafikstockning. Ingen fara. Vi är också lite sena. Morfar har lagat alldeles för mycket potatis. Vi ses om en stund. De stackarna har fastnat i trafikstockning. Ja, men då låter det som att jag hinner hämta in lite fler potatisar. Morfar Gris. Det går så otroligt långsamt. Vi kommer aldrig fram till mormor och morfar. Nej, det är sant. Vi måste hitta en annan väg. Men det finns inga fler större vägar. Jag kan en genväg. Tjingeling på er nu, för vi ska ta en genväg. Hej då, Greta. Lycka till! Mamma Gris vill ta en genväg för att ta sig förbi all trafiken. Men genvägen är väldigt guppig. Det här var kul!
Men kan det här vara rätt? Lita på mig. Hej, ankorna! Vi tar en liten genväg. Titta, där nere i landsvägen. Bravo, mamma gris. Vi är fortfarande bakom Hasses lastbil. Hej, Greta. Välkomna tillbaks. Aj då. Mamma gris genväg var knappast till någon större hjälp. Så, lunchen är färdig. Åh, det absolut viktigaste av allt. Potatisen är klar. Maten är färdiglagad, men Greta och hennes familj har inte kommit än. Jaha, det här är morfar gris. Ja, vi är nästan fram hos er. Men trafiken rör sig fortfarande i snigelhastighet. En väldigt, väldigt långsam snigel. Titta, Georg! En massa leriga pärlar! Greta och Georg har stövlar på sig. De tänker hoppa upp och ner i leriga pölar. Greta älskar att hoppa upp och ner i leriga pölar. Georg älskar att hoppa upp och ner i leriga pölar. Titta! Den största lerpölen i hela världen! Vilken otroligt stor lerpöl! Greta! Georg! Baddags! Pappa, mamma, vi har hittat den största lerpölen i hela världen! Ja, jag ser det. Fort, in och bada. Åh, kan vi inte bara få leka en liten stund till? Nej, det är baddags. Har ni och Georg blivit lite sömniga? Nej, pappa. Vi är faktiskt inte ett minsta lilla dugg sömniga. Greta och Georg kanske inte är sömniga, men det är jag. Jag med. Greta och Georg badar alltid innan de går till sängs. Greta älskar att plaska. Georg älskar att plaska. Både Greta och Georg älskar att plaska. Nu får du räcka med plasket. Kom upp nu så tar vi på pyjamasarna. Kan vi inte få stanna i badet bara lite längre? Upp i badet var det. Nu är det dags att borsta tänderna. Greta och Georg borstar alltid tänderna innan de går till sängs. Okej, nu är nog tänderna rena. Hopp i säng. Jag tror våra tänder behöver borstas bara lite till. När ni gått och lagt er så ska pappa gris läsa en saga. Hurra! Tack, morfar! Vad är det? Det är ett stort monster på salladen! Monster! Hoho! Det där är inte något monster. Det är bara en liten snigel. Var tog han vägen? Han gömmer sig in i sitt skal. Är det där han bor? Ja, det är hans hus. Kolla! Nu tittar han fram igen. God dag, herr snigel. Morfar, har herr snigel en säng i sitt hus? Oho. Nej, Greta. Om jag var en snigel hade jag haft en säng och ett fint bord och en stol och en frys. Och en stor färg-tv! Morfar, vad äter sniglarna? Ja, i huvudsak äter de upp mina grönsaker. Hörru! Låt bli det där, din fräcka lilla snigel! Morfar, Jerry och jag vill leka fräcka snigeln. De här korgarna kan få vara era skal. Bra! Nu liknar ni två fräcka sniglar. Och jag tänkte äta upp alla morfar gris salladshuvuden. Hallå! Håll er borta från min fina sallad, era fräcka sniglar. Och när morfar gris skriker åt mig, gömmer jag mig i mitt lilla hus. Nu kommer vi stalla Gretas vänner. Gris. Hej på dig, Lena. Hade du tänkt att leka med Greta och Georg? Ja! Ja, jag vet inte vad de kan vara. Det är bara jag och de här två sniglarna här. Vi är fräcka sniglar, vi är fräcka sniglar.
Mitt kontor ligger allra högst upp. Vi får åka upp med hissen. Får jag trycka på knappen? Jag tror det är Georgs tur. Tryck på knappen längst upp, Georg. Oh. Hissen tar Greta, Georg och pappa Gris till våningen längst upp. Wow! Det här är pappa Gris kontor. God morgon allihopa. Men hej pappa Gris. Ja, hej pappa Gris. Herr Kanin, fru Katt och pappa Gris jobbar tillsammans. Jag tog med mig två kära besökare hit till jobbet idag. Greta och Georg. En stor ära. Vi går en rundtur. Herr Kanin, kan vi börja med ditt arbete? Ja, det kan ni absolut. Mitt jobb, det handlar helt om siffror. Jag tar fram väldigt viktiga ark med papper. Jag tar fram en gummistämpel. Och så stämplar jag arket. Wow! Vilket spännande jobb Herr Kanin har. Får jag prova att stämpla? Självklart. Jag ska bara leta fram lite papper. Men här har jag papper. Vi kanske skulle använda blankt papper. Varsågod. Greta älskar att stämpla med gummistämpel. Jag älskar att sköta kanins jobb. Då går vi vidare. Nu går vi bort till fru Katt. Miau. Hej på er, Greta och Georg. Hej! Mitt jobb, det handlar om att rita olika slags former här på datorn. Oh! Sen ska jag skriva ut formerna. Wow! Och här kommer en kopia till. Åh, tack! Vilket roligt arbete fru Katt har. Vad är det där? Det är en metalldetektor. Den hittar nedgrävda skatter. Oh. Morfar Gris försöker hitta en nedgrävd skatt med metalldetektorn. Aha. Metalldetektorn har hittat något. Nu börjar vi gräva. Här är ett litet mynt. En skatt. Hurra! Nu letar vi efter fler. Aha, vi har hittat något mer. Det låter som något stort. Åh, jösses. Det här skattfyndet är väldigt tungt. Oj då. Det där är ingen nedgrävd skatt. Det är en rostig gammal kundvagn. Oj! Nu räcker det kanske med skattletade. Vem vill hjälpa mig att bygga ett stort sandslott? Vilken bra idé, mormor Gris. Jag ska gå och titta till båten. Mormor Gris ska hjälpa barnen att bygga ett stort sandslott. Och morfar Gris har viktiga saker att göra på båten. Åh, det här var skönt. Jag kanske skulle passa på att ta mig en liten tupplur. Mormor och barnen håller på att bygga sitt stora sandslott. De behöver jättemycket sand. De använder hinkar för att göra slottstorn. Vad fint slottet blev. Dags att åka hem. Åh, vad har båten tagit vägen? Titta, mormor! Åh, nej. Morfar sover tungt och båten glider iväg från land. Vi måste väcka morfar. Georg vägrar helt enkelt ha på sig regnmössan. Greta! Georg! Kom in, barn! Det regnar för häftigt för att det ska vara ute nu. Åh, Georg. Var är mössan? Aschå! Nu har Georg blivit förkyld. Aschå! Åh, stackars lilla Georg. Det där låter inte bra. Ingen fara. Jag ska ringa till doktor Brunbjörn. Ja, det är doktor Brunbjörn. Jag förstår. Han ska ligga till sängs, så kommer jag direkt. Stort tack, doktor Brunbjörn. Hej då! Kommer Georg få åka till sjukhus nu och äta mediciner? Nej, Georg ska bara ligga till sängs. Åh,
Så Georg är inte riktigt sådär på allvar sjuk. Asho! Usch, vad slämmigt! Stackars Georg. Nu ska du i säng. Georg, nu måste du stanna i sängen några dagar. Nej. Georg har inte lust att ligga till sängs. Asho! Georg, du måste stanna till sängs tills du blivit bättre. Varför? För att du ska hålla dig varm. Varför? För att doktor Brunbjörn säger det. Hejsan, var har vi patienten? Gapa stort och säg ah. Georg är lite rädd. Greta, du är ju stor och modig. Kan du visa Georg hur man låter? Ah. Såklart! Georg har fått en förkylning. Ska Georg äta mediciner? Nej, men han ska få lite varm, god mjölk vid läggdags, så somnar han bättre. Ballongen stiger högt, högt upp mot himlen. Men var tog himlen vägen? Oroa dig inte, Greta. Vi är bara på väg genom ett moln. Wow, nu kommer himlen tillbaks igen. Hurra! Stor ballong, sjunger sång om stor ballong. Måne, sol, swimming pool, flyger, flyg och flyger, flyg. Titta Teddy, vi flyger jättehögt. Greta, var försiktig så att du inte tappar. Teddy, jag tappade Teddy. Ingen fara Greta, vi ska rädda Teddy. Håll i er nu allihop. Nu ska vi ner. Brukar ni se till så att ballongen dyker så att de kan rädda Teddy? Jag kan inte se Teddy någonstans. Där är han! Teddy har fastnat i ett träd. Jag tror jag kan rädda Teddy med det här ankaret. Försiktigt. Så ja. Bra! Pappa Gris har räddat Teddy. Teddy! Hurra! Aj då. De har inte koll på hur de flyger. Se upp! Träd rakt föröver! Håll i er! Först så fastnade Teddy i trädet. Och nu har vi fastnat i trädet. Pappa Gris, vet du vad vi är? Helt vilse, eller hur? Men titta där borta! Där är ju mormor och morfars hus! Ja, då är vi i morfar Gris trädgård. Som jag tänkte. Skepp och hoj! Mormor Gris och morfar Gris! Den milde tid! Ja, skepp och hoj, fru kanin! Hjälp! Tack! Morfar! Vi kan inte komma ner! Oroa er inte, för jag har en stege! Hurra! Här får du en present av oss. Jag visste att det skulle vara någon slags dinosauriegris i mos. Tryck till på magen. Usch vad läskig. Georg, jag har målat ett födelsedagskort. Gissa vad jag har målat för något. Det kan inte Georg. Jag hade tänkt att jag skulle måla en blomma. Georg tycker inte alls om blommor. Men till slut så målade jag en... dinosaur! Det var en jättefin teckning, Greta. Ja, jag är väldigt bra på att måla. Nu ska vi åka till ett speciellt ställe för att fira Georgs födelsedag. Jippi! Kom igen! Vart ska vi åka? Du ska få se. Så familjen ger sig av för att fira Georgs födelsedag. Nej, men det är något minst lika kul. Ska vi gå på bio? Nej, något roligare. Men då vet jag inte. Vart ska de någonstans? Vi är framme. Familjen har kommit fram till museet. Varför åkte vi till museet? Kom nu, så får du se. Vad är det som kan vara roligt för Georg här? Georg, vad tycker du bäst om i hela vida världen? Dinosaur!
Oh, dinosaurier! Georg specialpresent är ett besök i museets dinosaurierum. Dumma gamla dinosaurier igen! Lena, vill ni komma in och äta lite frukttårta? Mamma Gris skär upp två tårtbitar till Greta och Lena. Mamma, Lena har en låtsaskompis. Han heter Leo Lejon. Jaha, och gillar han också frukttårta? Brr, Leo älskar frukttårta. Larva dig inte, Greta. Det där var inte Leo. Det var du! Leo tycker bäst om chokladtårta. Jag har ingen chokladtårta. Vill Leo ha lite frukttårta? Han tar gärna en liten bit. Mamma Gris ger en liten bit till Lenas låtsaskompis. Georg leker med en dinosaurie. Dinosaur! Georg, du sitter på Leo! Georg vet inte att Lena har en låtsaskompis. Leo Lejon säger att han inte orkar sin kaka, så Georg kan få den. Kan vi leka där uppe nu? Ja, vi leker klut sig. Jag frågade Leo. Leo säger, jag vill gärna klä ut mig. Bra. Kom då, Leo. Greta och Lena leker klä ut sig. Greta klär ut sig till fe. Du får önska dig en sak. Jag önskar att jag är drottning, Lena. Och Leo Lejon får vara narren. Han vill inte vara narren. Han vill vara kungen. Nu kommer pappa Gris. Mamma Gris har berättat att du har en väldigt speciell gäst. Det är bara Lena, pappa. Är det säkert att det inte är någon mer, Greta? Okej. Hurra! Nu kan vi börja måla. Fåniga, Georg. Stora barn, de stoppar inte händerna i målarfärgen. Georg älskar att måla med sina händer. Greta älskar att måla med sina händer. Jättefint. Kan jag få en potatis, mamma Gris? De är inte kokta än, pappa Gris. Är du hungrig, pappa? Jag ska inte äta potatisen. Titta nu. Vad håller pappa Gris på med? Kan någon berätta vad det här är för något? Duktig, pappa! Jag älskade att måla när jag var en liten kultig. Var är nu mina gamla målarsaker? Pappa, varför tog du på dig en sån lustig mössa? Det här är min basker. Den ger mig inspiration att måla tavlor. Så, vad ska jag måla? Vilket bra förslag! Jag ska måla det gamla körsbärsträdet. Vad är det? Det är ett staffli, Greta. Den håller fast duken. Vad är en duk för något? Ja, och det påminner om papper. Passar för speciella målningar. Är det tandkräm? Nej, Greta. Det här är specialfärg för vuxna konstnärer. Så, och vilken färg ska jag börja med? Varför just rött, Greta? För rött råkar vara min favoritfärg. Wow! Ett leksakståg. Det är ingen leksak. Det här är Gertrud. Hon är ett miniatyrlokomotiv. Men behövs det inte en järnvägsräls att köra på? Åh, nej! Jag utrustade Gertrud med bildäck så hon kan åka precis vart hon vill. Morfar, får vi åka med Gertrud? Hoppa upp bara! Full fart framåt! Hej då, mormor! Vi ses sen! Greta och jag älskar morfars lilla tåg. Morfars lilla tåg låter tuff, tuff, tuff. Tuff, tuff, tuff. Tuff, tuff, tuff. Morfars lilla
åka tåg låter tuff, tuff, tuff hela dagen lång. Och grisarna på tåget låter nuff, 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 nuff. Och grisarna på tåget låter nuff, nuff, nuff hela dagen lång. Här kommer farfar hund och Hasse hund. Hejsan! Hejsan, Hasse! Jasminsan, ni leker med leksakståg. Gert, det är inte någon leksak. Hur funkar din lilla lastbil? Lilla lastbil? Min boxerbil här är ett alldeles utsökt arbetsfordon. Farfar, får jag åka med tåget? Ja, det väljer du själv, Hasse. Om du hellre leker med tågen. Tack, farfar! Vi ses sen! Fru Kanin kommer körande i skolbussen. Och där till vänster ser vi några kullar och träd. Hejsan allihop! Hejsan Greta! Alla vännerna är med på bussen. Kan vi få åka med tåget? Herr Zebra tittar på tv. Det här är bättre. Men jag såg ju på det andra. Men det var lite tråkigt, pappa. Pappa Zebra ska gå och lägga sig nu. Han ska gå upp tidigt och dela ut posten. Okej då, mamma Zebra. Stanna inte uppe för länge. Godnatt, mamma. Greta och hennes vänner tar fram sina sovsäckar. Sonjas tvillingssystrar Sussi och Sissi vill också vara med på sova överpartyt. Sova överpartyt är bara för stora tjejer. Åh, de är så små och gulliga. Får de vara med? Okej, men ni måste lova att hålla er vakna. Vi lovar! Wow! Ett piano! Jag går på lektioner. Lyssna! Blinka lilla stjärna där. Får jag prova nu? Och jag! Blinka lilla stjärna där. Hur jag undrar var du är. Tsch! Ni måste vara tystare så att herr Zebra kan sova. Så! Hoppa ner i sovsäckarna nu. Vad ska vi göra nu? På sova överpartyn har man alltid en midnattsfest. Vad är en midnattsfest? Man äter saker i smyg. Oh. Jag vet var det finns mat, men vi måste vara väldigt tysta. Shh, Lena. Shh, Greta. Tysta! Greta och Georg har hittat en lerpöl. Oh. Greta och Georg älskar att hoppa i lerpölar. Jag först! Det är så kallt att lerpölarna har frusit till is. Det är väldigt halt. Det var inte roligt! Nu kommer mamma och pappa gris. Åh, vad bra! En lerpöl! Pappa gris älskar att hoppa i lerpölar. Stopp, pappa! Det var nära. Vilken tur att jag har sånt balanssinne. Pappa, pölarna är isiga idag. Vi kan inte hoppa i dem. Strunt i det. Vi matar ankorna med bröd. Greta och Georg älskar att mata ankorna. Hej, ankor! Lite bröd till er. Ankorna gillar bröd. Oj. Det är så kallt att dammen har frusit till is. Och det är väldigt halt på isen. Ledsen att jag skrattade här, Anka, men det såg ju rätt så kul ut. Nu börjar det snöa. Greta och Georg tycker om när det snöar. Georg, vi fångar snöflingor! Greta och Georg försöker fånga snöflingor. Nu har Georg fångat en snöflinga. Och Greta har fångat en snöflinga. Sen, ta ett djupt andetag och blås.
bubblor. Georg, nu är det din tur. Doppa pinnen i såpan. Håll upp den. Ta ett djupt andetag. Och blås! Georg blåser så mycket han orkar, men luften räcker inte till. Georg, du måste blåsa hårdare. Jag vet ett annat sätt att göra bubblor. Doppa pinnen i såpan. Sen drar du upp den och svänger den fram och tillbaka. Bubblor! Det är ännu lättare om du springer omkring. Vänta på mig! Georg tycker det är kul att göra bubblor. Och Greta tycker det är kul att smälla dem. Jag älskar bubblor! Oj då. Såpan till bubblorna har visst tagit slut. Pappa! Mamma! Såpan till bubblorna är slut! Ingen fara, Greta. Jag har en idé. Mamma Gris, hämta en hink, tack. Ja, pappa Gris. Greta, hämta såpa. Ja, pappa Gris! Och Georg, hämta mitt gamla tennisracket. En hink, såpa och ett tennisracket. Vad ska pappa Gris göra? Först behöver jag lite vatten. Sen lite såpa. Och nu vill jag ha mitt tennisracket. Tackar. Titta noga nu. Oh, wow! Pappa Gris har gjort en egen såpbubbelblandning. Nu är det rast. Hurra! Emily, vill inte du gå ut och leka med de andra? Jo, gärna. Kan någon visa Emily var ni får leka? Ja, fröken Gasell. När det är rast får barnen leka på skolgården. Vilket förskräckligt oväsen. Nu ska vi se vem som kan låta högst. Okej, jag kan börja. Squeak, squeak. Det var ganska högt. Nu är det Sonja Zebras tur. Och nu Lena Lamm. Nu är det Hasse Hund. Det var jättehögt. Min tur. Min tur. Nej. Min tur. Greta låter högst. Emily, din tur. Jag vet inte riktigt. Snälla, Emily. Okej, jag provar. Åh, jösses. Det var högt. Wow! Gör det igen! Nu är inte Emily blyg längre. Emily, vill du leka min favoritlek? Vilken är din favoritlek? Hoppa i lerpärlar! Det är min favoritlek också! Greta älskar att hoppa i lerpärlar. Emily älskar att hoppa i lerpölar. Det där ser kul ut! Yippie! Fröken Gasell älskar också att hoppa i lerpölar. Alla älskar att hoppa i lerpölar. Köp glass! Köp glass! Det är fru Kanin som säljer glass. Hej, mamma Gris. Hej, fru Kanin. Fyra glassstrutar, tack. Tack, fru Kanin. Ja. Georg, du glömde att stänga dörren. Polly kanske har flugit iväg. Oroa dig inte, Greta. Jag tror säkert hon är kvar här inne. Polly är inte här. Oj. Vi har tappat bort Polly. Mormor och morfar kommer bli jätteledsna. Kanske vi ska leta i trädgården. Titta, vad är det där? Vad har mamma Gris sett i trädgården? Det är Polly! Hurra! Men pappa, hur ska vi locka ner Polly?
Polly från trädet. Ta det lugnt, Greta. Jag hämtar Polly. Kom nu, Polly. Vill du ha en kopp te? Åh nej, Polly flög högre upp i trädet. Oj då. Var försiktig, pappa. Ramla inte ner från trädet som du alltid gör. Ingen fara, Greta. Jag ska vara försiktig. Kom nu, Polly. Fågelfrö! Jag undrar vad Georg ska göra. Georg har hämtat Pollys fågelfrön. Polly tycker om att äta fågelfrön. Georg har fått ner Polly från trädet! Hurra! Vad är det som låter? Pappa Gris mobiltelefon ringer. Va? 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 Hallå? Åh, mormor Gris! Hej, pappa Gris! Är alla redo? Ja, pappa Gris! Då kör vi! Georg har glömt herr dinosaurie. Åh, Georg! Du måste hålla reda på herr dinosaurie bättre. Dinosaurie! Är nu alla riktigt säkra på att ni inte har glömt något annat? Ja, pappa Gris! Teddy! Jag glömde Teddy! Och var har du lagt Teddy? Jag tror det var på köksbordet. Greta, du måste hålla reda på Teddy bättre. Teddy! Nu försöker vi igen. Alla redo? Ja, pappa Gris. Då kör vi! Här är picknickområdet. Vi är framme. Hurra! Jag älskar det här picknickstället. Det är så lugnt och fridfullt. Där kommer Sonja Zebra och hennes pappa. Herr Zebra, han är brevbärare. Hej, herr Zebra! Har du tagit med dig vår post? Ingen utdelning idag. Jag har faktiskt ledigt. Nej! Vi ska äta picknicklunch. Det ska vi med. Jag vet det. Vi kan väl duka upp en stor picknick? Ja! Vilken läcker picknick. Snälla, kan Georg och jag få gå från bordet och leka med Sonja? Ja, Greta. Sonja, jag tog med Teddy. Jag tog med min apa. Dinosaurier! Jag tog med mina picknickleksaker. Vi leker picknick. Åh, där kommer ankor. De kommer alltid när man ska ha picknick. Wow! Förstoringsglaset får Georgs öga att se jättestort ut. Ja, nu behöver ni bara en sak till. Ett mysterium att lösa. Pappa, vad är ett mysterium? Ett mysterium är en sak detektiver är bra på att lösa. Som att hitta saker som är borta. Jag vet, vi kan leta efter Georgs leksaksdinosaurie. Den slarvar han ju alltid bort. Dinosaur! Herr dinosaurie är inte borta. Åh, men dina glasögon då, pappa? De brukar du ju alltid tappa bort. Jag är inte idag. Jag har glasögonen på mig. Det är orättvist. Det finns inga mysterium. Ska jag hitta på ett mysterium åt er? Ja, tack! Pappa Gris ska hitta på ett mysterium. Så, vad ligger på bordet? En liten fisk, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Just det. Titta väldigt noga nu och försök att komma ihåg alla saker. Den lilla fisken, Teddy, gubben i lådan och herr dinosaurie. Kommer ni ihåg alla nu? Ja! Okej. Nu måste ni gå ut en liten stund. Jag säger till när ni får komma in. Det låter som att pappa går till övervåningen. Nu går han visst ner igen. Okej. Så, nu kan ni komma in igen. En sak saknas på bordet. Vet ni vad? Herr dinosaurie är kvar. Lilla fisken. Gubben i lådan. Så, vad saknas? Teddy! Just det! Teddy borta. Bra gjort, Greta och Georg. Det var verkligen lätt för oss. Vi är ju berömda detektiver.
Jo, som jag sa, jag sprider helt enkelt fröna på marken. En liten fågel äter visst upp morfar Gris blomfrön. Hörru, bort från mina frön! Så det var så alla mina frön försvann. Ner i det lilla Pippins mage! Två andra fåglar smaskar nu på morfar Gris frön. Åh, titta! Ah, skjuts, skjuts! Vad var det för rop? Mormor Gris, fåglarna äter upp alla mina blomfrön. Så vi jagar bort alla fåglar? Det går inte att jaga bort dem. De kommer bara tillbaks igen. Titta! Vi behöver en fågelskrämma. Vad är en fågelskrämma? En fågelskrämma är en gubbe av halm som skrämmer bort fåglarna. Vilken bra idé, mormor Gris. Och det fixar jag. Häng med allihop. Hej då, små pippina. Nu ska vi göra en fågelskrämma. Det här är morfar Gris trädgårdsskydd. Här finns det gott om material för att göra en fågelskrämma. Först behövs två pinnar och ett snöre. Det ordnar vi! Greta har hittat två pinnar och Georg har hittat snöre. Fint! Nu snörar jag ihop pinnarna så får vi en kropp. Mormor Gris har hittat halm och en gammal påse. Toppen! Jag lägger halmen här i påsen så har vi huvudet. Nu måste fågelskrämman få lite kläder. Här är en väska med gamla kläder. Oh! Georg hittar en klänning. Snälla Georg, men herr fågelskrämman vill väl inte ha en klänning? Greta hittar en kavaj. Det här är parken. Vi är framme! Hurra! Mamma, varför är alla löv röda och gula? För att det är höst nu, Greta. När hösten kommit blir det lite kallare. Och löven skiftar färg. Värst vad det blåser. Vi leker en lek för att hålla värmen. Min tur! Oh, bollen skulle inte rulla åt det hållet. Vinden drar iväg med bollen. Bollen hamnar i dammen. Jag kan nog nå den med den här pinnen. En liten bit till, pappa. Var försiktig, pappa Gris. Ingen fara. Nu har jag den nästan. Pappa, tycker du vattnet är kallt? Lite kallt är det. En vindpust blåste upp bollen ur dammen. Vilken tur, va? Ja, där hade vi allt flyt. Nu tilltar blåsten ännu mer. Så håll i mössorna. Åh nej, vinden fick tag i Georgs mössa. Var inte ledsen, Georg. Pappa Gris ska nog fånga mössan. Fort, pappa! Titta! Den fastnade uppe i trädet. Då klättrar jag upp och hämtar den. Trädet är alldeles för klent för att klara din vikt, pappa Gris. Men hur får vi då tag i Georgs mössa? Titta, jag skakar bara det lilla trädet. Jag kanske måste skaka det kraftigare. Det är strax slut för idag och alla föräldrar har kommit. Mamma, pappa, vi har gjort en tidskapsel. Ah, pappa Gris, du kom perfekt för att hjälpa oss gräva ett hål. Jag gör gärna. Pappa Gris gräver ett hål på skolans uteplats för tidskapseln. Så. Kan vi gräva upp den nu? Nej, den kommer stanna i jorden i många år. Åh, men jag vill inte vänta så länge. Greta, du är precis som din pappa när han var liten. Är jag? Ja, för jag minns när jag var hans fröken. Har du undervisat pappa? Ja, jag har undervisat alla era mammor och pappor. Inte sant? Jo, fröken Gassel. När era mammor och pappor var små, gjorde de en tidskapsel också. Ja, det gjorde vi. Vi grävde ner den bredvid ett litet träd. Vi gräver
Ja, jag tror nog vi grävde ner den här. Åh, jag trodde det var mycket mindre träd. Ja, men det var så länge sedan. Trädet har vuxit en del sedan dess. Jag har hittat någonting. Det är vår gamla tidskapsel. Ja! Åh, nu måste vi öppna den. Backa nu, alla barn. Ja, Fridolfsson. Och vad kan vi ha här? En serietidning. Det var min favorittidning. Ett plåtflygplan. Mitt älsklingsplan. Musik. Min älsklingsskiva. Och en väldigt gammal morot. Det är min. Vilket bra val, mamma. Oh, och ett videoband på era mammor och pappor när de var små. Vad är det för överraskning som väntar i den här pölen? I den här finns det visst inget speciellt. Det finns alltid någonting, Greta. Titta närmare. Åh, där ligger det någonting. Ja, det är en krabba. Ah! Krabban nypte tag i morfar Gris finger. Åh! Wow! Busig liten krabba. Titta, Georg! Herr Krabba gillar visst att gå med sidan före. Georg leker att han är en krabba. Greta vill också vara krabba. Vi är busiga krabbor! Nyp! Nyp! Hjälp! Här är två busiga krabbor som försöker nypa mig. Nyp! Vi är busiga krabbor! Nyp! Schas, era busiga krabbor. Stick tillbaka till era små flodpooler. Ja, vi letar i fler flodpooler. Ser ni någonting? En snäcka. Kan du höra havet i den? Hur menar du nu? Om man sätter snäckan vid örat, då kan man höra havet. Wow, jag kan höra havet. Jag älskar min snäcka. Georg, kan du hitta en snäcka också? Snäcka! Det där är ingen snäcka. Greta hade rätt. Det där är ingen snäcka. Georg har hittat en fossil. Tidningarna ska ligga i den röda lådan, Georg. Nu när vi har samlat ihop en massa saker kan vi åka till återvinningsstationen. Hurra! Kom då! Mamma Gris tog flaskorna. Greta tog tomburkarna. Och Georg tog alla tidningar. Är alla klara nu då? Ja, pappa Gris! Det är bara åk! Sortera, jag här ska sorteras. Burkar, flaskor och tidningar. Sortera, jag här ska sorteras. Det här är fru Kanins återvinningsstation. Vi är framme! Hurra! Hej på er! God dag, fru Kanin! Hade ni tänkt att källsortera? Ja, precis. Ja, vad bra. Gör det ni. Vad håller fru Kanin på med? Hon återvinner alla de gamla rostiga bilarna. Wow! Kan någon säga var flaskorna ska vara någonstans? Den gröna lådan. Precis. Och burkarna ska ligga i den blåa. Helt rätt, Greta. Georg vill gärna återvinna tidningarna. Okej, Georg. Du får lägga i alla tidningarna. Så, ja. Nu får det räcka med återvinning för idag. Ja, nu åker vi hem. Men var är vår bil? Deras bil är som bortblåst. Se upp där nere! Fru Kanin tänker återvinna familjens bil. Georg älskar sin uppdragbara båt. Mamma, kan
Man behöver inte skruva upp din båt, Greta. Gretas båt är en segelbåt. Vinden får den att röra sig. Jag tycker inte om min båt. För den gör ju ingenting. Det är för att det inte finns någon vind idag. Den kanske behöver få lite hjälp. Jag flåsar. Jag stönar. Jag ska blåsa iväg din båt. Hurra! Den gick ju jättefort. Greta älskar sin segelbåt. Nej. Nu kommer Gretas vän, Lena Lam. Hejsan allihop. Hej på dig, Lena. Vi leker med våra båtar. Nej. Jag har en motorbåt. Skruvar man upp den? Nej, den går på batterier. Lenas motorbåt behöver batterier för att kunna gå. Ooh. Vilken fin motorbåt. Förlåt, fru Anka. Nu kommer Hasse hund och farfar hund. Hejsan allihop. Hej på dig, Hasse. Min farfar har byggt den här julångaren. Ooh. Min son, det var inte illa. Hur funkar den? Den är ångdriven. Den går igång med spaken här. Wow! Vilken fantastisk ångbåt. Nu kommer Karin Kanin och hennes mamma. Hej allihop! Hej på dig, Karin! Vi leker med våra båtar! Jag önskar jag hade en båt. Karin Kanin har inte någon båt. Nu är klockan ett. De är sena. Ja, som vanligt. Hur ser potatisen ut nu? De behöver nog stå inne en liten stund till. Mormor Gris här. Ja, hej mormor Gris. Vi är fast i en trafikstockning. Ingen fara. Vi är också lite sena. Morfar har lagat alldeles för mycket potatis. Vi ses om en stund. De stackarna har fastnat i trafikstockning. Ja, men då låter det som att jag hinner hämta in lite fler potatisar. Morfar Gris. Det går så otroligt långsamt. Vi kommer aldrig fram till mormor och morfar. Nej, det är sant. Vi måste hitta en annan väg. Men det finns inga fler större vägar. Jag kan en genväg. Tjingeling på er nu, för vi ska ta en genväg. Hej då, Greta. Lycka till! Mamma Gris vill ta en genväg för att ta sig förbi all trafiken. Men genvägen är väldigt guppig. Det här var kul! Men kan det här vara rätt? Lita på mig. Hej, ankorna! Vi tar en liten genväg. Titta! Där nere i landsvägen. Bravo, mamma Gris! Vi är fortfarande bakom Hasses last. Hej Greta! Välkomna tillbaks! Aj då. Mamma Gris genväg var knappast till någon större hjälp. Så, lunchen är färdig. Åh, det absolut viktigaste av allt. Potatisen är klar. Maten är färdiglagad, men Greta och hennes familj har inte kommit än. Jaha, det här är morfar Gris. Ja, vi är nästan framme hos er. Men trafiken rör sig fortfarande i snigelhastighet. En väldigt, väldigt långsam snigel. Titta, Georg! En massa leriga pärlar! Greta och Georg har stövlar på sig. De tänker hoppa upp och ner i leriga pölar. Greta älskar att hoppa upp och ner i leriga pölar. Georg älskar att hoppa upp och ner i leriga pölar. Vilken otroligt stor lerpöl. Greta! Georg! Baddags! Pappa, mamma, vi har hittat den största lerpölen i hela världen! Ja, jag ser det. Fort, in och bada. Åh, kan vi inte bara få leka en liten stund till? Nej, det är baddags. Har du och Georg blivit lite sömniga? Nej, pappa. Vi är faktiskt inte ett minsta lilla dugg sömniga. Greta och Georg kanske inte är sömniga.
men det är jag. Jag med. Greta och Georg badar alltid innan de går till sängs. Greta älskar att plaska. Georg älskar att plaska. Både Greta och Georg älskar att plaska. Nu får du väcka med plasket. Kom upp nu så tar vi på pyjamasarna. Åh, kan vi inte få stanna i badet bara lite längre? Upp i badet var det. Nu är det dags att borsta tänderna. Greta och Georg borstar alltid tänderna innan de går till sängs. Okej, nu är nog tänderna rena. Hopp i säng. Åh, jag tror våra tänder behöver borstas bara lite till. När ni gått och lagt er så ska pappa Gris läsa en saga.